Então, bota seis, cobrem a barriga. E eu só dou um pouquinho de luz aqui dentro. Där har vi Emily Kass som är enda med stegen. Hon gör det på tiden 32.01. Sen har vi Anna Lennart som tog in på tiden 32.58. Och sen har vi Emma Sundström till 33.39.